Jag heter Mårten Andersson. Jag är 39 år och jag har bestämt mig. Jag vill ha en familj. En stand-up-föreställning om att göra upp med sig själv. Jag vill ha ett hus på landet. Fredagsmys och åka på Bamseklubben. Inga fler spritorger, kändisfester och maratonpullningar. Hur svårt ska det vara? Rätt svårt uppenbarligen. Följ med på en resa i en riktigt störd människas liv. Mårten Andersson, Under ytan. Biljettsläpp 31 januari.